Jag har jobbat på Svenska Aerogel nu i 1,5 år. Ja, det är ju produkten kvartsen som är framtidens material. Den kan bidra till energibesparingar och den kan också göra våra kunders produkter betydligt mer effektiva. Just nu fokuserar vi på Seacare som är vår nya produkt som vi precis har introducerat till marknaden. Som är en tillsats i båtbottenfärger som hjälper till att kunna reducera mängden koppar i båtbottenfärger.